Panicize my soul responding. Åh jävlar. Hej på er, hoppas allt är jättebra med er. För det första, jag vet att mitt hår är fucked up och jag vet att min snigg är fucked up. Innan vi dum så hade jag tänkt att vi ska vlogga lite. Jag ska vlogga på dagen. Har ni någonsin sett mig vlogga på en... Ja, det har ni fan. Men det var länge sedan. Jag spelar alltid in videos på natten. Om ni inte fattat det, ni kanske är helt nya och bara, vad är du? Just nu är klockan 9:30. Ja. Jag ska åka till Tubicon. Fuck. Med Alva, aka Evelina. Så vi ska åka dit. So that's gonna be really funny. Så att jag tänker att jag ska vlogga, för det sa jag innan, fuck it all. Första gången någonsin gör någonting på en dag, så det kan ju vara värt att vlogga. Vi ska åka om en halvtimme. Då ska vi åka dit. Vid Tubicon i Linköping. Sen ska vi åka hem. Och så ska jag sova hos Alva, Ikegi och Lina. Vi ska åka om en halvtimme. Så att under tiden, men jag tänkte visa upp lite kläder från Chiquelle. Innan vi åker. Min hund har tuggat lite här på kartongen. För hans tänder kliar. Okej, okay, så att de tre första plaggen. Bara allting finns länkat i beskrivningen. Som vanligt. Och jag ska vara ganska snabb med det här. För att jag vet att vissa tycker det är väldigt jobbigt. Så det första är de här jeansen. Som har så här snörningar här. Like this. Yay. Detta är storlek 36 tror jag. Men jag har vanliga fall XS. Så de sitter skitbra på mig. Yay. Och sen är det då den här jackan. Som typ alla vet. Jag har typ så alla färger nu. För jag älskar den här jackan. Men den här jackan tog jag i S. Den här gången jag brukar XS. För jag tänkte att den kanske. De brukar vara väldigt tajta. Men jag skulle tagit XS. För att den här är typ lite stor. Men den passar jättebra ändå. Och nästa sak är den här tröjan som jag hade på mig i min förra video. Nej, förr, jag vet inte fan någonting. Och det fick många som frågade efter den, så att den kommer från Chiquelle. Och det är så här lite halvt polo och helt lång typ. Armen är liksom så här spets. Yay! Nästa sak är en exakt likadan tröja fast en vit. För jag älskar den tröjan så mycket, så jag tog en vit också. Yay! Man kanske dock inte borde ha en svart BH-under, för det syns lite. Yay! Nästa tröja är också en vit tröja. Alltså om man typ såhär märkt, jag såhär, det hände ett mirakel. Jag har bara tagit såhär ljusa kläder på mig. Vad fan händer? Det är såhär ribbat material. Och sen är det en liten knytning här. Oj, jag kanske ska knyta den lite finare nästa gång. Sen är det en här på axeln. Yay! Okej, nästa tröja är lite såhär see-through, så jag håller för det där. Men det är såhär typ allmänt genomskinlig tröja bara. Jag vet inte, jag tänkte man kunde ha den så under någon annan tröja. Jag vet inte vad jag tänkte, men den såg cool ut. Nästa plagg är en t-shirt som är jävligt stor. Den är XS, tror jag tog. Jag menar, jag tog såhär XL. Ja. Och här bak. Fan. Står det keep, jag vet inte, det står någonting keep being cool girl. Ish, jag kommer fan inte ihåg. Simpel t-shirt. Med lite text där bak. Nästa plagg, två pieces set. Två plagg är det här. Jag har sån där rött också. Som jag visade i min förra Chiquelle haul. Det är i alla fall en sån här hoodie. Och sen två ränder. Nej, tre ränder där på luvan. Eller tre. Fyra, jag skojar. På luvan. Och sen en byxorna. Jag har använt dem fett mycket, så jag har tagit ut dem lite typ. Fyra ränder här också. Superfint, yay! Okej, och det var alla plaggen, och som sagt, förlåt till er som inte gillar samarbeten, jag vet, finns hatare. And I'm sorry. I alla fall, nu klockan är fortfarande 9:30 tror jag. Men jag ska byta om. Åh jävlar. By the way, så att ingen kommer kommentera det, den här tröjan. Jag vet att det här trycket är på fel håll. Någonting hände ju där, men ja. Så jag ska byta om, så måste jag göra någonting med mitt hår, för att det ser för jävligt ut. Fuck. Nej, jag har inga linser. Jag brukar ha det diskret, men jag har inte sagt ett skit om det. Så ta idag. Kom, Nico. Kom. Okej, just nu är klockan 09:43. And here's my outfit. Då är den här tröjan som jag säger inte var den är ifrån. För att det kommer komma upp en hal snart. Men sen är de här jeansen. Jag kan lägga dem i beskrivningen. Yay. Hål. Stekig som fan. Here is my packning to Alva. Jag ska lägga ner min laddare. Så. Okej, sådär. Nu ska vi åka. En disjacka är också från Chiquelle. Om någon undrar. Ah, vilken nyhet. Den ser exakt likadan som går. Därför. Yay! Hej, nu är det Balva. Yay! Hej, hej. Hej. Like now, we are framme on Tubicon. Hashtag liten. Vi ska gå in snart. Nej, då är man fucking lag. Vi ska gå in snart. Och så, hur mycket är klockan? 12:18. Kul, va? Ja. Du fick skratta. Jag ska skratta så mycket så jag fuckar upp min smink. Men man tänker, vänta, om jag bara ser det så här. Hej. Sluta din fan. Bara lite. Hate my life so bad. Jag älskar den här wishhouse. No, tack så mycket. Hej, nu står jag med jättesatt Jake. Hej, vad heter du? Nej, men. No. Hej. Hej.
ljusblå box som jag fick av henne. Yay! Jag tänker att öppna den. Okej, här är lite saker som inte var från henne. No. Oh my god, vad är det? Det är boxen. Nej men gud, vad gullig. Och godis, det är godis everywhere. Vad är det här för något? Det är en Nej men oh my god, vad goals. Vad är det här? Oh my god, ja det är Nocco. En nyckelring. Noa, följ. Stek, yay. Här ska jag dö. Okej, jag fick massa saker, jag la allting i den här boxen. Jag fick en klubba. Nice. Och nu sitter vi här på så här läckar och skit för att jag dör. Här. Hej allihopa, mitt namn är Emma Chey, a.k.a. hur ska man säga, by MK på Musical.ly. Ja. Jag står här med Johanna, alltså jag kan inte vlogga. Oh my god! Vill ni säga hej till vloggen? Yay! Vi står Storviller, och Johanna är jättebra på Youtube, ni måste prenumerera på henne verkligen, så hon är syr. Här står mina sociala medier, Instagram, Snapchat och Musical.ly. Vi hörs! Chakak. Alltså va? Stek. Stek. Jävlar. Förlåt att jag är slut på bloggen, men jag fucking hatar att blogga bland folk. Det är så jävla jobbigt. Men nu gick vi upp, för det är jättevarmt inne, det är skitjobbigt, jag hatar allting. Hatar allting. Men vi ska försöka hitta någonting att äta. Okej, vi såg nu att det ligger en pizzeria där. Nej! Fuck you! Så jävla fel. Nu har vi fått våra pizzor, yay, hej på dig. Vi satt oss på någon pizza. Okej, frågetecken. Sås i en kaffemugge, okej, frågetecken. Nu är klockan 16:01. Och vi har ätit, och nu ska vi gå tillbaka in. Ja. Och sen ska din pappa hämta oss om typ en timme, för vi är jävligt trötta och jag får typ ont i ryggen. I love you! Nu ska hon ta en bild till mig här, för att hon är mycket längre, så du ser mycket bättre. Men nej, skitbra. Ta en bild åt mig nu, du är lång, okay. Kör hårt. Okay. Klockan är typ 5, ish, ja. Så är vi på väg ut nu. Klockan är... Oj, titta min bakgrund. Jag måste se min bakgrund. Titta hennes bakgrund, jag kommer dö. Kaboom! Vi har kommit hem till Alva nu. Och nu ska vi äta mat. Tacos. Tacos. Den här man kan knäcka. Kapum. Oj. Man kan bara göra en gång. Ja. Oj. Look at me. Titta vad mysigt. Åh, herregud. Vilken slime. Åh, herregud. Oh my god. Vad bra den var. Jag vet, den är fett bra. Hello, just nu klockan 22:24. Men jag tänkte avsluta den här bloggen nu för att... Okej, i alla fall, ni får jättebra och så syns vi i nästa video. Längdskillnaden då. Alltså jag ser jättesvår. Okej, ha det bra. Hej då.